is Sled Tracks TV, presented by Sled Tracks. Hej! Välkommen till Sled Tracks TV. Vi hoppas att ni sitter kvar i soffan sedan vi byggde vår projektmaskin. För idag kommer det att bli ett riktigt actionfyllt avsnitt. Vi ska se om tillbehören verkligen håller vad de lovar. Och om vi har lyckats göra den bästa projektmaskinen i Sled Tracks 14-åriga historia. Idag ska vi reda ut de frågetecknen. Häng med! Idag när vi har varit ute och kört så har det varit lite varierande före. Vissa ställen har vi gott om lösnö och på andra ställen är det tunnare med en hård skorpa under. Och då har det faktiskt känts jäkligt tryggt att ha Ice Age framvagn och deras spindlar, för de tål ju mycket mer stryk. Och även deras boggiskenor i boggen som är gjord för hårda tag. För det har varit en hel del hårda landningar och vi har gjort lite hopp och grejer. Och sen känns det extra tryggt med linarna som vi har monterat på den här. De tål betydligt mer än original, känner vi. Vi har inte lyckats få dem att bottna än och det var otroligt hårda landningar fläckvis. Sen centerdämparen i boggen fick vi ett tips om Micke också. Man ska hålla upp skotern så mattan går fri. Då ska man släppa spänningen på fjädern på centerdämparen så den är helt lös och så mäter man den. Sen ska man spänna ihop den cirka 4-5 mm och det är millimeter vi snackar. Då har man rätt förspänning på fjädringen för en Polaris Kaos. Så var inte rädd för att skruva lite på dämparna. Man kan anpassa dem väldigt mycket och vi har testat lite med kompressioner bland annat. De blir betydligt hårdare bara efter några klick. Så känn efter hur ni själv vill ha era stötdämpare. För med linorna då är det ganska lätt att få dem som man vill. När det kommer till förarmiljön så har vi ändrat en rad saker. Framförallt styret är utbytt och även styrhöjaren. Och det är Cheetah Factory som vi har monterat på den här maskinen. Och det är deras Misfit Handlebar. Det är lite smalare på bredden, lite tunnare diameter. Och det känns riktigt bra, måste jag säga, att köra. Framförallt jag har ganska små händer så jag tycker man får ett bra grepp om styret med de här mindre diametern. Höjaren är också ny för år, som vi har pratat om när vi byggde maskinen. Och den är ju ett stycke så den blir både ett snyggt utseende och bra funktion på den. Sen har vi den korta 3D Logic bromsen. Och det är ju bromsantaget vi har bytt, så den använder man bara ett finger för att bromsa med. Så det är också väldigt smidigt. När vi kommer till dynan, då har vi bytt dynöverdrag och det är från Seco Seat Covers. Och du har ju ränder som går över och det är inte bara för designens skull utan det är för att få ett bra grepp när du är ute och åker. Och det gör faktiskt jättestor skillnad jämfört med original. Så det är en jättebra och fin uppgradering, måste vi säga. Sen har vi ju även lätta huven fram till. Vi kör ju med en skinshuv och jag vet inte exakt vikten det skiljer mot original, men den är betydligt lättare. Sen får du ett lite råare utseende och så har du bra förvaring både här och längre fram med värme i. Som ni kanske ser har vi 2 små LED-lampor på huven från Oxbow. Och de lyser faktiskt otroligt bra. De lyser bättre än originallyse. Det kanske inte går att jämföra med de här största, värsta, jättedyra pannlamporna. Men däremot lyser de otroligt bra. Som ni kan se nu i vårt nattsegment.
För att få så mycket effekt i backen som möjligt med den här 9R så kontaktar vi Tords Motorservice i Bredåker. Och vi har faktiskt tagit reda på en matta från en skrotad Summit. Och vi vet av erfarenhet att de brukar ha rätt bra grepp i dem. Men vi har aldrig provat på en Polaris, så vi var lite nyfikna på det. Dock är de ju bredare på en Skido, så vi har klyft ner den här så den passar bredden på en Polaris. Och vi måste säga att den fungerar över förväntan. Det är sjukt bra grepp i den, den skottar på otroligt bra. Tillsammans med variatorkittet från Ibex så var det ett riktigt lyckat recept. Det är ju bra snurr med det här Ibex-kittet och framförallt så är det ju en lättare vikt. De har gjort en lätt i hälen, i botten där pinbulten sitter i variatorn. Men själva viktarmen som trycker ihop variatorn, den motsvarar en tyngre vikt. Så du får lägre rotationsmassa i variatorn och det ger bättre acceleration och rappare gassvar. Och det funkar otroligt bra, vi är superimponerade. Patriot-motorn från Polaris 9R, det är en 900 kubiks motor. Och jag måste säga, den går sjukt bra. Alltså, ni som inte har testat, gör det. Den går riktigt bra. Men vi vill ju ta det här steget längre och se vars vi kunde gå med den här motorn. Och vi har kontaktat Maptune som har hjälpt oss med en ny programvara. Och bland annat ställer den ju om lite tändning, den ställer om bränsletillförsel i motorn för Polaris och andra tillverkare. De har ju lite avgaskrav att förhålla sig till. Så nu, vi måste säga, det har varit en stor skillnad på mellanregistret och lågvarv. Den är rappare och mycket starkare på mellanregistret. Så den går otroligt hårt just nu. Och Maptune, de har dessutom en kampanj fram till 19 februari. 15% på sina grejer. Så passa på att investera i lite trim som ni kan göra enkelt på fjället. För att man ska kunna känna sig lite extra trygg med att mappa om sin egen maskin, då har givetvis Maptune varit lite försiktiga och de har låtit bland annat Polaris haft sin maskin på marknaden en säsong innan de själv släppte ut sina egna programvaror. Däremot har de ju testat det med sina egna ambassadörer ända sedan förra året när 9R kom. Så den är väldigt uttestad och samtidigt har de fått full insyn i raceprogramvaran som Polaris använder på backtävling i USA i 900-klassen. Så de har grym koll på vad de håller på med och vi känner oss väldigt tillförlitliga med den här programvaran i våra maskin. I've been wanted this shit forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Hey. Ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early, feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Extra, extra. Fuck with me, you know that I got it. Come with me, let's take a trip to the islands. We up on the jet, we'll do more than just fly on it. Stand on that hill, you gon' die on it. Hur är den här maskinen att köra? Är det den värsta projektmaskinen som Sledtrax har byggt i sin historia? Ja, alltså jag är helt blown away hur den går. Det är otroligt klipp i maskinen. Jag har aldrig kört en maskin som har sånt bra gassvar. Och så greppet vi har fått till med den här mattan och variatorkittet. Den är ju faktiskt 154 tum men 146 tunnel. Och den vänder ju på en 5-öring. Är det bara snö nog då känns det nästan som en 146. Det är otroligt lekfull och busig maskin. Och sen känner man sig trygg med förstärkningarna som är gjorda. Och stötdämparna. Så ja, jag måste säga det är det värsta vi lyckas bygga faktiskt. Är det någonting vi skulle vilja förändra på den här maskinen eller förbättra? Eller något vi är missnöjd med? Nej, faktiskt inte. Den är sjukt fin. Och är det något vi vill förändra så är det väl kanske bensinpriset och att vi får 12 veckors semester. För det enda man vill göra det är att fara ut och köra med det här monstret. Det är grymt roligt. Superkul att ni kikar på vår review. Vill ni ta del av mer om vår projektmaskin så får ni inte glömma att följa oss på vår hemsida. Där det kommer att komma massvis med intressanta artiklar under vårvintern. Glöm heller inte att följa oss på våra sociala medier. Facebook, Instagram, Youtube och självklart sledtrax.se och sledtrax.no.